Hej på er, satt och jobba och kände att något tittar på mig. Jag ska gå ut i trädgården och visa här. Jag har ett besök. Här har vi. Det är ganska äckligt faktiskt. Men det är synd om den. Oh, jävlar vad det kryllar på den. Och det här är bland det äckligaste jag har varit med om. Nej, den är ju skadad. Nej men gud vad äckligt. Vad ska jag göra? Jag kan gifta hundarna. Okej. Okay. Är det någon som ska komma med ett bra tips? Hjälp mig. Alltså jag är så äcklad. Och jag tycker så synd om den. Och jag vet inte om den är död eller inte. Men alltså det kryllar larver i den. Och den mår ju inte bra. Nej men den... Nej, den lever, men den mår jättedåligt. Vad ska jag göra? Ska jag skyffla bort den med en spade? Okej. Okay. Hjälp. Det som började som någonting äckligt börjar med någonting jätteäckligt. Det är jättesynd om den. Jag måste hitta någon som kan hjälpa mig. Nu har den börjat gå iväg här. Jag vet inte om jag bara ska låta den gå iväg, men den är ju skadad. Alltså jag vet inte vad jag ska göra. Förlåt, det är den där jag säger i den här. Men jag tycker synd om den också. Samtidigt som jag är lite orolig för mina hundar. Hej vännen. Är de snabba? Kan den attackera mig? Hej. Du mår ju inte toppen. Fan, finns det någon sån här vilt? Jag pratar inte franska. Fan. Jag är väldigt förvirrad. Återkommer. Jag har fått många förslag från er. Allt ifrån att lägga den i en kartong och åka till veterinären. Till att ringa viltvård. Som jag inte vet om det finns här. Eller slå ihjäl den. Nu är den på väg bort här. Jag ryser så mycket. Alltså, larverna som var på den. Så jävla äckligt. Nu är den på väg bort. Jag funderar på att ta en promenad med hundarna. De måste verkligen gå ut. De står in och tittar på mig och undrar vad jag gör. Och så ser vi hur situationen är när jag kommer tillbaka. Är det hemskt att jag inte gör någonting? Jag tror att jag måste göra så. För jag klarar inte av det här. Och det är ingen i närheten. Jag klarar inte av att döda den. Och jag kan inte fånga den. Panik. Herregud. Ja, nu är den inte på vår tomt i alla fall. Jag hade, om man ser på hundarna. De känner att det är något annat här. Eller hur? Ja. En granne kom förbi. Först stannade jag en trädgårdssnubbe. Vi förstod inte riktigt varandra. Han tittade på den och skulle hämta någonting. Och sen så var han tvungen att åka. Så jag vet inte riktigt när han kom tillbaka. Men sen kom det förbi en granne som är svensk. Och hon var svincool. Tog en spade, en barnspade som vi har. Och plockade upp den och la den på andra sidan vägen. Den är nog död nu om jag ska vara helt ärlig. För den såg inte ut att må prima alltså. Jag tror nog att naturen har sin naturliga gång där. Men nu vågar jag släppa ut hundarna i alla fall. Ja. Ja, för dagens äventyr. Hej. Hej. Nu har jag varit på hundpromenad. Återhämtat mig lite från denna pärsch. Var även att titta till igelkotten. Den har gått över till den andra sidan. Den är död. Så nu behöver den inte lida mer. Det är skönt. Och det känns också skönt att den ligger på ett ställe som där ingen... är. Så det känns bra. Nu vet ni det. Tack för allt stöd och alla tips. Ni är fantastiska.